Efter förra gången jag var här så har jag fått in mängder med telefonsamtal och mejl där just ni har önskat att jag ska ge mig på någonting lite mer våghalsigt. Någonting lite mer smärtsamt. Och vet ni vad? Er önskan är min lag. För utan er så skulle inte jag stå här. Så vi kommer använda oss av de här tre paintballgevären. Och våra tre fantastiska gäster. Välkomna upp på scenen här så får ni en stor applåd. Välkomna! Ni ska få välja en av de här pistolerna. Vi kan låta Kitty välja först. Kitty, du får välja en av paintballgevären. Vet du vilket jag ska ta nu också? Nej. Då tar jag det översta. Ta det översta, varsågod. Ta det. Och så tar du och ställer dig vid den där vita linjen där. Ställ dig bara där. Perfekt. Joakim, du kan få välja. Välj en av färgerna. Jag har aldrig gjort så. Håll den bara uppåt, Kitty. Det blir jättebra. Joakim, du får välja. Tar du gula? Ja, du tar det gula. Perfekt. Ställ dig bredvid Kitty. Och Matte, du är en händeman. Du får välja sist. Ja, jag tar det i mitten tror jag då. Ja, det blir ju så. Perfekt. Du kan ställa dig precis vid den här linjen. Och innan vi sparkar igång så vill jag bara rikta uppmärksamheten mot det här kuvertet. Den innehåller lite saker som jag har skrivit innan showen började. Det innehåller bland annat en liten lapp där jag har skrivit era namn och lite andra grejer. Men vi återkommer till det i slutet. Så Matte, du är händeman. Och där kommer hänga upp i... Ja, precis. Det hänger bra där. Bygglovshängning, ungefär. Ja, perfekt. Har du lämnat över den till Anton så han kan ladda ditt gevär? Skönt att ni tänkte på det. All right. Nu är du alltså fri att skjuta mig precis vart du vill. Ett skott? Snälla, ja, ett skott. Okay. Men skjut mig inte i ansiktet snälla, för det är jätteont. Matte, jag som kom på det här. Nej, Matte. Sikta ordentligt. Nej, inte huvudet. Sikta lägre. Typ rätt i halsen. Perfekt, Matte. Tack så jättemycket. Du kan ställa dig bredvid han, Joakim. Så kan vi släppa fram honom. Lämna över till Anton så han får ladda det. Okej, Joakim. Du vet vad du ska göra. Ja, det är bara att sätta igång och skjuta. Yes! Nu missade du där, Joakim. Och du kanske undrar varför. Det ska jag förklara. Det var för att utan att någon här inne såg det så vek jag undan Joakims kula blixtsnabbt. Ja, det är faktiskt sant. Jag ska visa hur det slut i slow motion. Anton, nu kör vi. Så nu vet du hur det ser ut, Joakim. Okej, vi kör en gång till. Och den här gången får du faktiskt träffa mig. Jag tror att den redan är laddad, du kan köra. Det är laddad, okej. Okej. Inte halsen igen, du gjorde så. Jag håller den upp nu också? Nej, okej. Okay. Kom igen, kör nu. Make it quick. Inte huvudet. Joakim, jag är bara 20 år. Jag kanske vill ha familj någon dag. Perfekt. Tack för hjälpen i alla fall, du kan ställa dig där. Okej, Kitty. Be gentle nu, kom igen. Inte, jag har aldrig skjutit med sån här, ska du ladda det? Nej, jag har aldrig blivit skjuten mellan benen heller. Aj. Det har jag, nej jag skojar. Jaha. Jag tror den studsade men den kom men, precis. Får jag göra om det då? Nej, aldrig, det gjorde för ont. Rakt på bröstet. Aj, tack Kitty. Tack. Du kan... Ni kan hänga tillbaks alla gevär på stativet och när ni är klara så ställer ni bara precis här mitt på scenen så ska vi få ner det här kuvertet. Perfekt, om du ställer dig här så kan ni bara fylla på en och en. Där ska vi se så Kitty får av den där också. All right. Nu ska vi ta en liten titt. Vad? Jag skrev på den här innan. Ni ser att jag skrev Kitty, Joakim och Matte. Det kanske inte är så imponerande. Men det som jag faktiskt gissade i förväg var vilken färg ni skulle välja på era vapen. Kitty valde vit, Joakim valde gul, Matte valde orange. Mm. Ja, kanske inte så här riktigt jätteimponerande. Jo. Ja, det tycker du? Ja. Tack! Ja. Men det som är riktigt imponerande är faktiskt att jag visste exakt vad ni skulle träffa. Om du håller upp i hörnet så har vi en miss där. Vi har en orange mitt på, vit som studsar och en gul rakt emellan benen. Där får ni bollen som en souvenir. Rider i tre
hjälpen. Ni kan sätta igen. Tack.